Yeah, do what he says. Oh, baby. Oh, baby. Okay, I believe. Phoenix är skitbra. Ja, Ipen, vet du hur du späcker på solen inne på den eller? Med blått på ett. Och sen kör du mana attack på 4. Oho, oho, oho. Okej, okay. Du har fler solen inne på grötten. Lunara. Ragnar ska jag spela. Ja, kör. Men, ja, kör Ragg. Du kan köra troll nu också. Ja, picka troll. Ja. Ska jag picka troll? Ja. Yes. Dus. Men sen går vi in i bandfas. Picka antingen Anna eller Oriel. Så att han inflyktar Mark. Så hans level 4 där, typ 50% mer när det bara är på en gubbe. Det är helt värdelös nu. Så vi kör en match med 4 healers. Oh, vänta, måste man vara level 5 för att kunna picka dem här? Nej, så inte team. Jag har 4 med henne tydligen. Ja, oh, guys, det här. Ja, oh, det här är... Gamet är in the bag! Oh, dominansen är tablerad! Let's go! Boxvarianten av Roland är kuken på bordet. Faktiskt. Ja, det funkar. Men det kanske är Smurf. You never know. Don't underestimate. Maps. Jag tänker fan underestimate. Efter vi har bajat den här waven så kan ni röra till sidelines. Okay. Lika röra till sidelines nu förresten. Ja, bakåt upp och gipa ner bara. Vi försöker stanna så att ingen av dem rör sig bort här. Ja. Jag fick ha det är ingen som är på väg bort. Nice. Har de increased Annas sleep dart length? Den känns väldigt långt. Jo, i så fall high. I så fall jävligt high. För det är ändå hon har som är bra, förutom den här bux. Ja, vi fortsätter att hålla dem här i mitten, för de går inte bort. Verkligen som det. Pushar jag stenar också? Oj. Ja, gör det. Sorry. Nu kommer jag kalla sig. Jag missar jag också. Oj, careful då. Careful. Åh, vad fan är det? Fuck! Dodger nästan min heal där, går eller? Ja, miss. Du kanske blir gankad bort. Akta bort. Nej, de är tillbaka. Ja. Kör de med mitt, eller Anna. Bakom dock. Fuck, vad ont han gör alltså. Okej. Oj. Ah nej, unlucky. Hon har den kvar. Han sa då en dött. Riktigt unlucky. Jag ska nog fan grabba lite wealth snart. Gör det. Jag greedar lite. Carry bara då. Kommer vi verkligen? Johanna kommer där. Nej, vi går mid. De gankar bort. Phoenix går också mid. Ja, akta bort. Vi är för det mesta rätt safe med oss. Vi är pretty strong. Ni måste carry på sidelines. De tar nog sitt camp nu. Jag springer upp. Snyggt, Boykoff. Bra jobbat. Akta. Jättebra show. Jag är här också. Böket kommer ner hit också. Okay. Jag vet inte om det behövs, men vi får se. De verkar fortsätta. Jävla fluga! Get the fuck out! Okej, långt till. Är den tiden på året igen alltså? Ja. Är den tiden på året också? Jag har solen på skärmen. Unlucky. Ska vi försöka ta deras eller? Är det död Johanna? Johanna på banana? Jag cancelar deras. Okej, de gav mig den här. Nice. Kan du cancela? Ja, kom igen. Nope. Han har tepat igen. Har du slit? Ja. Shit, han det. Ta den på Johanna. Har du köpt? Det är två bra. Nej, jag hade inte köpt. Är vi uppe på honom? Ja, nice. Kommer ni ta den här? Nej, oh, sorry. Jag vet inte om jag kunde inte stoppa den bort. Det är lugnt, det är jättelugnt. Jaha, Lucio bara vaskar sitt liv. Phoenix där, boys. Speedboostade dig istället. Oh shit, jag död. Kassim. Phoenix är typ 1 HP också. De är alla 5 HP alltså. Jag tar våran. Jag har ganska saftig XP. Ja, det spelar ingen som helst roll alltså. Oj. Det gick mig bara. Jag har inte köpt någon. Var är de här, Nolly? Uff. Sämst på min quest. Oj, vart lägger jag? Kommer
det är lugnt. Han har lyckat till i den här lane nu då, liksom. Valla är bort nu. Jag smyger mid. Akta, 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 akta. Risky. Ja, boy är här. Åh, oh, fullt uppe. Gank bot kanske, akta dig. Phoenix missing. Nej. Jättebra. Fan håller mega on point med en kör sån här. Yeah. Phoenix tillbaka. Oh, fick du alla tre? Nej, två. Åh, hjälp mig. Vi måste stå framför mig. Ja. Valla är miss, de kan komma upp. Jag fattar. Vi tar några kamper kanske. Vi kan ta traiten igen. Mm. Det ser Lucia, va? Mm. Ja, Phoenix kommer här uppe. Jag har vårt. Jag smänger upp. Care boys, jag smänger upp. Fuck. Det var en halv sekund till skulle jag göra. Fuck. Oj, nu är det rysk. Är det nära? Nice. Jag fick Phoenix. Jag smänger bort. Det är 4-4. Jag kan heala upp rätt så snabbt. Unlucky. En till så får vi... Kan vi trycka mid? Kan vi trycka mid? Ja. Får vi cancel? Nej, det får vi inte. Nej, okej. Okay. Jag vågar inte gå längre framåt så de ser ut på flanka här. Vi går bort. Ja. Jag hoppar in i tornet. Får du cancel med Q? Ja. Yeah. Nice. Vi får vi cancela nästa med bomb. Shuffle. Sorry. Han smurfar nog också kanske. Kan hända. Det spelar ingen roll om mycket de smurfar ställer på 10. Som är när som helst. Ja. Tar över det. När som helst. När som helst, come on. Oh Jesus, jag blev mobbad. Okej. Han får den där. Det var lite greedy shove in där. Ja. Men whatever. Det tog så jävla lång tid att få det sista, alltså, så jävla så jävla. Mm. Två bot. Eller jag lurer så att komma ta upp. Bara för en sån här. Go! Unlucky. Kan ta traiten igen också. Nej, jag fick inga fibrar det där ju. Jag har 10 sekunder på min alltså. Nano. Oj, jävlar. Jag är död. Fuck, body blocks. Thank you. Nej. De är bara två. Ni är fyra. Ni har inga HP dock, har du well? Hade varit riktigt nice. Ja, vi har well. Det är bra. Ni är trevligt zoner. Ja, boycott. Vi tar då den... hjälp, skydda oss här. Eller, dismantla dem bara. Oh shit, oh, det är lite... Uh-oh. Jag fattar inte, min... Av någon anledning aktiverar sig inte med meteor, så jag bara sprang dit såhär. Mm, sad boys. Out of range. Nej. Det var det lagt. De flankar? Ja, de flankar. De är slipade. Nej, han har 5 sekunder. Jag har ingen ens. Vi kan inte gå fram för mig. Nu! Holy shit, vad gärna de vill ha mig. Jag fattar inte. Det där var... Åh, ja. Så har vi lite torn, vi tar torn typ, mitt torn. Jag tycker också vi tar torn istället för campet. Choke alltså. Okej, okay, springer topp boys. Ja, let's go. Ja, campet och sen. Mm. And the level lead again. Nej, men för fan är mid allihopa. Ja. Nu är det här sen. Nej, det var inte range tydligen. Han är toppen i tornet. Jag har min kombo igen, ni har ju kombo igen. Det är en fet chock här, kom till höger.
Det var hon där. Nej, nummer två. Mm. Det är bara att ta den pojken, det är bara att ta den. Får dem att... Kom hit. Men det är ju fan dags eller snart. Ja. Nu! Valla här och dipsar också. Ja, hon är död snart. Vad fan dog han här uppe av? Det var någon som var jättelångt bort som bara dog. Nej, jag kastade upp en bomb. Okej. Jag detonatade den. Så sprang vi därifrån. Ja, först sprang vi bort ett tag. Fattar inte varför han kommer här, vad tror man att han ska göra här? Jag vet inte heller. Ja, vi borde kunna trycka, fortsätta här eller? Svänger topp? Ja. Skit i det här liksom. Nej, jag vet inte vad vi håller på med nu riktigt. Är det fortfarande. Nu gick de ett tag. Så, vänta, sväng kvar. Bara backa. Det är ingen idé för att du är där. Du kommer inte få XP heller. Men jag fick nästan en kill på de som började tanka tornet. Nej, jag tror du får falla. Men nej, det är bara backa av. Så vill han. Sväng i... Se alla worth. Sluta skjut på mig, tornjävel. Jag tycker vi borde vi skicka ner någon bot, borde vi göra det? De leder ju rätt så mycket. De leder ju rätt mycket faktiskt, så det är lite läskigt snart. Det är lite snart faktiskt. Ni har en med er. Jag ser. Boys, ni får vara med. Är ni redo? Fight of the Aegis. Ja, missa alla. Den kommer tillbaka, så jag väntar lite. Han sover. Jag springer ner och tar den till. Jag springer och tar deras. Åh, jävlar, jag ser. Ni får källa backa här nu, jag försöker ta deras. Nej, jag tar våran. Kör, Oli! Oj, oj, oj. Boys. Ja, damn. Laying out with fire. Hey, Oli. Va? Wow. Springer bort direkt efter. Go, go. Nej, de chaser inte ens. Deras bas hade fyllt hopp eller vad fan? Nej, så vet jag. Jag är taggad. Jag är taggad. Kör bara ändå. Han sover. Boom. Jävlar. Ska vi eskortera in det här campet? Ingen tal i alla fall. Jag ser er. Jag kan skjuta igenom vägen om ni håller igen under sidan. Åh, oh, close. Åh, oh, vad gjorde hon alltså? Jag vet inte. Hon höll på att bli dammar alltså. Ge den röst ner. Den är nere. Jag kan hoppa in i tornet här. Kan vi slåss under det? Om de vågar... Vänta! Ja, om 10 sekunder. Jag kommer köra! Ja, 10 sekunder, okej. Okay. Jag har den nu, jag vet inte om jag ska langa den fortfarande. De kommer bara backa så fort jag lägger den. Ja! Ja, jag fick av en kul! Det var precis det jag ville! Du, det där var fast! Det var så jävla big var det! Uff, jag fick typ nästan huvudvärk så jag reagerade på det där. Okej. Jag fick ett med sms från min farmor och farfar precis. Fan vad snabbt dörren, springer bort direkt efter den. Nu kör det hållet eller? Vi kan inte gå åt hållet. Nej, inte nu, inte nu. Kolla, de kan inte fighta, för de måste ta towers hela tiden. Ja. Det är bara easy way. Objective nu och så vinner vi. Plus att vi är 20 nu, så liksom vi stackar permanent, så det är bra. Ja.
Ja, de är 20 igen. Ta ett upp till ett camp också. Jag vill typ möta dem nästan. Gömma oss här. Nej, jag ska bara... hoppa in liksom. De är väldigt, väldigt klassiga. Jag hoppar in i zonet, på det. Nice. Den är bra på den här appen. Det är väl game på den där då, boys. Mamma, du sa någonting om att bli 10. Oh, faktiskt. GG, boys. Vi förlorar inte 2 HP sen, va? Drog ner till 6 och insel och sen bara, nopp. Ja, det var ju riktigt jävla easy. Jo, men det jävla var fina fights vi tog så fort vi fick 10, alltså. Ja, det var riktigt bra chokebaiting, alltså.